För 7 år sedan var jag här i Malawi i södra Afrika och träffade Madalitso, en 14-årig föräldralös pojke som försökte hålla sig själv och sina småsyskon vid liv. Nu, ni kan ha varit en vän och kallar mig till sig vid det. Ni kan nå din syskon kan det ändå nå dig. Jag kommer väl att hålla på att ah. Men jag har varit vid det. Men jag såg mig vanka. Så kan jag bli det för dig nu. Madalitso hade förlorat sin mamma i AIDS 5 år tidigare och deras pappa övergav dem direkt efter mammans begravning. Efter det hade Madalitso fullt ansvar för sig själv och systrarna Rhoda och Ethel och lillebror Gifty. Jag vill gärna ta upp alla barn upp. Då är det barn upp. Och min barn går tillbaka till video så jag vill göra. Jag vill gärna vara en ung man i sådant. Jag vill ta barn i magan och äta. Jag vill ha det jag vill. Jag vill ha det jag vill. Vissa barn stannar kvar hos en. Och jag har funderat så mycket på Madalitso, hur det gick för honom. Malawi är fortfarande ett av världens allra fattigaste länder. Olibanji! Nästan halva befolkningen lever på mindre än 10 kronor om dagen. Och de som drabbas värst är, som alltid, barnen. Madalitso's house is down here? Yes. Yeah? Thank you. Hello. Oh my gosh! Oh, oh gosh, it's... Love me! Oh god! Thanks. She's beginning this. Yeah! Oh my god, you're all grown up! Oh god! Where's the little boy? Yeah. Come on. Oh. Anopata kulirapo kusiana ni time ine chaa. Ndie olozokumba, olomagalia ndoti be. Akuzabe ukala bahai. And you go to school? Yes, I'm still running. Yeah. Okay, and Ethel goes to school? Yeah, Ethel Rhoda, Gift of them. Ngakhala kudwala kuna libo eti popeza sikunga lipeli. Koma balibe amena na wamwalirapo. Timenje sondikisomo kwambiri kuti no tosetilivo tiri moyo. Koma panopo pano beta siana ni time ine chanu sinangano malopabe na anthu akulu akulu mathauzo to wachoko apita kwakuti. Pen time ine chai wina akachoka maka sone iyo chando ngono polowera kuti ah wapita kuti. UNICEFs sätt att jobba är unikt. Man arbetar både med att påverka regeringar och tillsammans med andra organisationer på fältet. Och man har verkligen gjort skillnad här. För 7 år sedan nådde man 30 000 barn varje år med olika hjälpinsatser. Idag når man 300 000. Alla föräldralösa barn i Malawi har fått hjälp med det nödvändigaste som kastruller och madrasser och moskitonät. Och många barn, bland annat Madalitso och hans syskon, har fått hjälp med bättre bostäder och skolavgifter. So what about Gifty? Where's Gifty? Gifty is at the orphanage. Okay. Yeah. How old is he now, Gifty? 12 years now. He's 12. Oh, he was a baby. Yeah, now he was a baby, but now he's a grow up. Sist vi sågs var lillebror Gifty sjuk och knappt kontaktbar. We're going to take him back to the hospital because he's looking quite malnourished. He's got quite distended stomach and he's obviously got some kind of vitamin or mineral deficiency with his hair. Barnhemmet som Gifty bor på ligger långt från Madalitsos hem och han har inte träffat sin lillebror på väldigt länge. You are such a big guy now. Yeah. Gifty. Efter att vi träffade Madalitso och Gifty förra gången fortsatte UNICEF sin utredning och det kom fram att Gifty var HIV-positiv. Idag behandlas HIV och AIDS väldigt framgångsrikt, men det kräver löpande behandling. UNICEF är med och stödjer sådana insatser i hela Malawi.
chazimafura ifati nokuchipatara transport mapezeka kuti timamisa madezi ena kusapita kuchipatara chifacha transport komanso sonata bwera kunoko apezeka mankhwalacha komanso amaje munobwino ndino apezeka kuti akukula akuoneka bwino pamene mina nali kunyumba kucha. So what are your dreams for the future, Gifty? What? Mechanic. He wants to be a car mechanic. Yeah, you can fix my car here. Yeah. Yeah. Yes. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Yeah. God. Will always be special to me, special to me. Ini namangidwira nali pachipinjo ntayo yose nemwaya kuti ino inachita chonchi kusavula zamuntu koma ikana tokuvula zamuntu koma pada kauti pali sponsor ina ndikuti ino sogulo lieno kawa. Barns rättigheter betyder vuxnas skyldigheter. Och som världsförälder är vi med och ser till att de här barnen har en framtid. So what now?